Jag står på Handelsbanken, förstår ni. Och nu rör vi oss i de fina gångarna bakom kontoret. De här gångarna som alla undrar, vad gör de på banken efter klockan 3? Så nu går jag i dem och nu kommer vi in i något konferensrum på något sätt. Och här sitter det, ja, jag skulle vilja uppskatta lite drygt 20 pers som inte har en aning om vad som händer nu. Jag skulle vilja ha tag i Olle och Henrik. Kan ni räcka upp armarna? De sitter längst ut på kanten här. Jag har hört att ni är hitlurade. Vem har vi här? Henrik här. Henrik, då borde du vara Olle. Stämmer bra. Ni förstår, det här är livesänd radio i Radio Guld. Ni har blivit nominerade av Magnus här till veckans guldkorn på jobbet. Med motiveringarna. Olle, en kollega som alltid har tid, hjälper till och stöttar på ett roligt sätt. Han kan få en testbild att vara intressant att följa. Henrik, vad förutom sport kan stressa denna människa? En kollega som alltid finns där och med ett leende. Grabbar, ni är veckans guldkorn på jobbet!